Elias. Det var en gång en pojke som hette Elias. Han kom till jorden 1994, då inget speciellt hände. Men efter några år så började Mr. Elias porra munder. Elias var en ganska så lång pojke som aldrig hade sett en tjej förut. Och där kom Antonia in i bilden. Antonia var en lite skum, tyckte Elias. Han tyckte Antonia hade lite omanliga skor. Antonia fick höra det av en vän. Så namn Kalle Wall. Kalle Wall var också Elias kompis. Kalle Wall hade tjallat till Antonia om dessa omanliga skor som Elias tyckte de var. Ja, Antonia tog det ganska coolt. Gick till affären direkt, för Antonia märkte att Elias var en kille man skulle hänga med. Antonia köpte nya skor, för Antonia är ändå snobb. Hon tänkte, Antonia gick och köpte några snygga skor och sa, ja, det lägg det på pappas konto. Och sen gick hon till skolan igen med sina nya skor. Elias såg direkt. Oj, har du köpt nya skor? Ja, sa Antonia lite nervöst. Ja, det var snygga. Där pustade Antonia ut som sjutton. Efter ett halvår ungefär, när de hade gått på skolan, började en skum liten kille komma in med blont hår i deras arbetsrum. Han hette Gustav. Han kom in och såg konstiga saker. Var lite floj. Han var en liten glidare, kan man säga. Gustav blev lite populär där i början. Och ja, populär som sagt. Han var kul, han var så jävla bad. Nej, men i alla fall. Yeah! Antonia fick en pojkvän som hette Frans. Elias blev lite skumt. Tänkade, jaha, vad ska jag göra nu då? Antonia gick runt med denna Frans typ i 2 år. Nu ska Elias få en flickvän. Nu har det fan gått 2 år. Men sen så gjorde de slut. Det var ju tur det. Då hade ju Elias någon att hålla på med igen. Elias började festa och började bli den här lite konstigare, lite festhumör. Wow, yeah, jag är på! Som en Olof Gunnarsson ungefär. Olof Gunnarsson var ju en av mina vänner. Eller han är. Men i alla fall. Byxor utan Berlin. Men i alla fall. Tänkte Elias. Är det ett liv att leva? Kom Gustav in i bilden. Ja. Fy fan. Elias märkte sedan att något ord hade kommit fram i det pratande klumpen där framme i en fest 2008 säger vi. Och han märkte att de pratade om något ord som hette oskuld. Elias började bli väldigt tveksam vad det var. Frågade direkt Antonia. Vad är oskuld? Antonia svarade. Det är när man gör sådär vuxet. Du vet, ja, det är så coolt att vara oskuld liksom. Elias började bli riktigt nervös. Vad fan var det oskuld du menar? Usch! Elias gick hem och började gråta. Nej, han började spela Xbox eller något, jag vet fan. Tog en macka. Tänkte. Vad? Antonija alltså. Hon har gjort mig för slampig. Jag vill sjunga. Nej, det vill jag fan inte. Jag vill fan inte sjunga. I alla fall. Lea satt där med sin macka och sitt lilla Xbox. Och så kom Kalle Wall över och tröstade honom. Eller han körde också Xbox för han utnyttjade Leas för att köra Xbox. Men i alla fall. Så var det. Den historien om Elias. Slampe. Förresten var det ju en kille som började kalla honom. Han har blivit kallad Slampe efter sina
konstiga grejer han gjorde på skolan. Men sen slutade en kille som började kalla han Slampe. Och fast han fick ju ändå sms att han hette Slampe. Men i alla fall, have a nice day.